Lars-Erik Persson är dubbelt nominerad till värsta värden. Han äger 4 hyresfastigheter i Landskrona och Göteborg. 2 av dem är tvångsförvaltade. Värst är situationen i huset i korsningen Rönnebergsgatan, Sankt Olofsgatan och Öster i Landskrona. Ja, det är mycket problem med fukt och mögel i badrummen framförallt, men i hela lägenheterna. Och i kombination med en dålig ventilation. Fastighetsägaren tar inte hand om fastigheten. Även huset på Bangatan 10 i Göteborg är tvångsförvaltat efter mångårig misskötsel. Hyresgästen Johanna Bontes har länge kämpat för att få en riktig spis istället för bänkspisen hon har nu. Huset saknar centralvärme, så på vintern måste hyresgästerna ha elelement och elda i kakelugnarna. Johanna håller i den gemensamma vedbeställningen. Det är väldigt skönt att få det förvaltat och ha någonstans och ringa och svara i telefon när det är någonting som går sönder. Och... Hur har det fungerat tidigare? De senaste åren så var det ju ingen som... Då kom ju inte värden, han svarade inte på telefon och vi fick inte tag i honom. Så att ni inte har haft någonstans att vända er om någonting? Nej, då fick vi lösa det själva. Det var då vi blev våra egna fastighetsskötare. Hem och hyra har knackat på hemma hos Lars-Erik Persson i Västra Frölunda. Ingen öppnar. När vi ringer honom möts vi, precis som hyresgästerna, av den här telefonsvararen. Lemurpanden i akuten, Big Bang 10, Bangatan 10, du är vad du skiter. Kristna sossar och hyresnämndsmedlemmar, tala in och beställ en tid för lemurdiagnos, LDPCV-test nu. Kolla mera på downtime.com WordPress och donera till Blå Svalan för att stoppa kristna lemurbarnpandemin, astma och allergi. Tack för ditt bidrag nu. Tala efter pipet.